Vi ska prata om kursvärderingar och hur man som universitetslärare kan använda kursvärderingar så att det blir konstruktivt både för en själv som lärare och för studenter. Med mig har jag Stefan Ekekrans. Välkommen. Tack. Du har stor erfarenhet av att arbeta med kursvärderingar på Stockholms universitet. Och jag tänkte börja med att fråga dig, varför har vi kursvärderingar egentligen? Ja, det finns ju massa motiv och skäl till varför vi har det. En aspekt är ju den rent juridiska då, alltså varför skrevs det här in i högskoleförordningen och hur skiljer sig här från situationen internationellt ofta. Och det som är specifikt svenskt då är ju dels att det är reglerat i lag eller i förordning då, och dels att syftet är att uppnå studentinflytande. Så att det är, kursutveckling är så att säga en eventuell bonus man kan få, nästan kan man säga. Så studentinflytande, totalundersökning är uppgiften. Och vi har ju då sedan hösten 2015 ovanligt tydliga regelverk kring det här. Så att, jag rekommenderar att man verkligen kikar på det i riktlinjer för undervisning och examination på grundnivå och avancerad nivå via regelboken och på medarbetarwebben. Så hur ska man arbeta med kursvärderingar tycker du? Jag tycker att man ska gapa efter lagom mycket. Alltså det är ändå en ganska begränsad uppgift som man ska göra. Och ibland så gör man det till en större, mer tidskrävande mackapär för att man inte har någon riktig tanke med syftet. I värsta fall så kan det bli all oro för tidsåtgång, ekonomi gör att man gör sämre kursvärderingar som slukar mer resurser. Men det är inte alltid man tänker så. Sammanställning brukar ofta skrivas fram som, eller diskuteras som oerhört arbetskrävande och därför behöver vi gå från fritext till kvantitativa svar. Och då kan ju själva datainsamlingen och trycka på en digitaliserad sammanställning framstå som enklare. Men betydligt svårare att använda sen då. Och något av det mest resurskrävande som finns är ju dåliga studentresultat. Alltså studenter måste göra omprov, sitta och kommentera en dålig hemtenta kontra en väldigt bra hemtenta tar ju mångdubbelt så lång tid. Så att kan man använda kursvärderingar till att förbättra kursen, undersöka vad studenterna fastnade någonstans och vad som gick bättre och sämre, så menar jag att det ganska lätt går att få ekonomi i det. Och sen eftersom det då är ett juridiskt tvång sedan 15 år tillbaka i just Sverige så är det lika mycket tvång som att rapportera in betyg i LADOK och så. Så det är liksom inte valfritt. Och om man då ändå måste göra det så ska det förstås tidsättas. Så att den som ska göra det här måste ju då ha någon slags allokerad tid för det. Och jag själv tycker om jag har en kurs med 100 studenter, då jobbar jag nästan övervägande med kvalitativa fritextsvar. För jag tycker det går snabbast att analysera. Lägger kanske runda slängar 1 timme, 1,5 på detta. Och då får jag kanske inte ska säga vad jag får, men det är någon procent av vad man får för en sån kurs. Och det måste ju ingå i tjänsten så att säga. Däremot kan det rent psykologiskt kännas lite uppförsbacka att hålla på med det där när man samtidigt sitter och rättar tentor och ska ge feedback och motivera underkända betyg och så vidare. Att då dessutom engagera sig kanske nästa genomförande som är ett år framåt. Det kan ju finnas vissa motstånd i det som är väldigt naturliga. Det är en av de artiklar som vi har läst, för det här är en liten generell diskussion kring kursvärdering, visar ju just på det här med att faktum är att de här känslorna som det skapar hos lärare ibland med kursvärderingar kan innebära att man inte vågar utveckla och inte vågar förbättra en kurs. Men jag tänkte att vi skulle lyssna på 2 röster och vad de tänker kring vad man gör när man jobbar med kursvärdering. Alltså den vanligaste frågan jag får om kursvärderingar är så här, men läser verkligen lärarna dem och gör de verkligen någonting åt det? Så att det problemet är nog att det finns en allmän bild av att man tror att kursvärderingarna inte läses så att säga. Och det kan säkert vara så att det ibland är så, men jag tror att
egentligen så tror jag att lärarna tar till sig mer än vad man tror om de här kursvärderingarna. Som studenter är det svårt att se att man liksom... Det är det som är problemet. Man ser ju inte att man utövar sitt studentinflytande. Det är därför det skulle vara bra med någon typ av återkoppling från institutionens sida. För det är det jag tror att det är där det brister. Och det är väl kanske det som gör att just att studenter tror att... Alltså det är väl kanske det som är problemet. För då är det ju studenterna som läser kursen efter som får se resultaten. Men återkoppling och kanske mer att man liksom... Som man brukar jobba i andra sammanhang, att man har liksom aktiva åtgärder för att det ska bli bättre. Så att om liksom, kursansvarig läser igenom alla kursvärderingar så skickar man ut så här, de här 2 åtgärderna kommer jag nu göra för att det ska bli bättre. Det skulle vara jättebra. Jag försöker använda kursvärderingarna för att se hur studenterna tycker om utbildningen förstås. Och försöker ju jobba aktivt med dem, så verkligen titta på vad studenterna har tyckt om det hela. Och väldigt viktigt också då att inte bara titta på vad de så att säga sätter för betyg på de olika frågorna, utan också verkligen läsa igenom de kommentarer som de ger. För där kan man få mycket ledtrådar till varför någonting är uppskattat eller varför någonting är inte uppskattat. Och ofta så har man den här fokusen också på att jag ska hitta någonting som är fel. Men minst lika viktigt är ju att titta på vad studenterna faktiskt uppskattar, vad de tycker är bra och vad man själv tycker då har gått bra i undervisningen. För att ta med sig till när jag lägger upp andra kurser. Att det här är grejer, det här är saker som studentgrupperna gillar och kan få in det på något vis i den här kursen också. Ja, om vi börjar med Moa här, studenten. Hon pratar ju om, knyter an till det här med studentinflytandet och svårigheten för studenter att se att de faktiskt får ett inflytande, kanske om de inte får någon återkoppling på vad man tänker göra som lärare. Vad tänker du om det? Ja, det här är återigen då lite en formell sida av saken, och det är ju att skälet till att det här kom in i högskoleförordningen år 2000, det var ju att en debatt på 80-talet om just studentinflytande när det skrevs in i högskolelagen om att olika åtgärder rörande studentinflytande, så visade det sig då i en utredning att i samband med Grundbulten att just återkopplingen brast. Så att kursvärderingen genomfördes ofta, lite oklart svarsfrekvenser och sådär, men man fick sällan någon återkoppling. Och det var just därför som det skrevs in då 2 typer av krav då. Det ena är då att det ska sammanställas. Studenternas synpunkter, det är en totalundersökning som sammanställs och analyseras. Därför att det ligger ju då i uppgiften att återkoppla vilka eventuella förändringar man gör. Till exempel att man inte kommer göra några förändringar. Alla studenter kanske tyckte att kurslitteraturen var dålig, men man kommer fram till att det är den bästa vi har att tillgå. Det måste tillbaka till studenterna, och då finns det 2 moment då som då har varit föreskrivna med tvång då. Att de ska göras tillgängliga, resultaten, och att man ska informera om dem. Och det handlar ju då om den här analysen man gör som ska finnas tillgänglig och som ska informeras. Inte att rådatan i form av enkäter i pappersform eller digitalt ska gå att plocka fram. Utan det som här kallas återkoppling då, det är ju ett aktivt informerande. Och nu när vi jobbar mycket digitalt och vi har ju alla studenter en knapptryckning ifrån, så är det betydligt enklare än vad förr i tiden. Den här analysen som du pratar om, visst är det den som man brukar kalla för kursutvärdering snarare än... Ja, det är lite skillnaden, så som jag uppfattar det, att kursvärdering är det här med att man inhämtar studenternas synpunkter, medan kursutvärdering är när man gör en sammanvägning av kanske både det men också andra kringfaktorer som examinationsresultat, hur många egentligen deltog, kanske när i tiden det låg, om det fanns andra saker som gjorde att förutsättningarna var extra bra eller inte så bra. Precis, och det är därför man försöker hålla isär utvärdering och värdering här. Förr så användes begreppet kursutvärdering ofta när man menade de här enkäterna i princip som man delade ut. Men signalen från ända sedan det skrevs in i högskoleförordningen och dessförinnan är ju att det är en värdering av en kurs.
Så att studenterna värderar en kurs. Sen gör man en analys av det och det kan kallas lite vad som. Kursanalys, återkoppling, sammanfattning, sammanställning. Det finns alla möjliga begrepp för det. Så att om vi tänker då på det här som Sven, läraren, tar upp. Han pratar ju om dels att det handlar om att arbeta aktivt med kursvärdering och prata om att läsa och ta del av kommentarerna från studenterna. Och sen om det här med att både fokusera på det som är bra och dåligt. Det som jag tänker är intressant är att han pratar om kursen och inte om sig själv som lärare där. Hur ska man jobba på ett konstruktivt sätt med kursvärdering? Så jag skulle säga att man ibland, eftersom man inte har ett klart syfte för sig, att man gör lite en större och besvärligare mackapär än vad man skulle behöva. Dels bör man ju tänka på det. På Stockholms universitet så bör ju även delkurser kursvärderas eller utvärderas. Och det är skallkrav på kursnivå redan från högskoleförordningen. Det betyder ju att en student som går en masterutbildning kommer då att ha gjort kanske 15 sådana här om året i 5 år. Så det skapas lätt en utmattningseffekt och man får mindre och mindre kvalitet på ingångsdatan då. Så jag tycker ofta man kan tänka att less is more. Så att man samlar in, själv så föredrar jag jobba med en kvantifierad fråga och sen bara 2 fritextkommentarer. Vad vill du att vi ska förändra? Vad vill du att vi ska fortsätta med? Och sen är det ingenting som hindrar att man gör fokuserade studier eller ställer extra frågor på förekommande anledning. Man kanske undrar något särskilt, man har gjort någon viss reform som man vill få extra input om. Då kan man ju fråga om det särskilt utan att det behöver tynga en kursvärderingsenkät som tenderar att bara svälla för varje ny klok idé som dyker upp. Det brukar också vara ett problem, man sätter ihop en arbetsgrupp, ska kompromissa fram ett antal frågor och då är det väldigt lätt att allas käpphästar kommer med. Och alla frågor enskilt är kloka. Kanske hela enkäten är smart, allt sammantaget. Men då väger man inte in det här problemet med en uttröttningseffekt så att säga. Så att i slutet på första terminen så börjar fritextsvaren bli torftigare och torftigare. Och till slut så blir det bara en ritual. Så det som du tar upp nu är ju lite grann, jag tänker att det finns någon slags spänningsfält mellan att kursvärdering är ett verktyg i ett pedagogiskt utvecklingsarbete och kanske ett akademiskt lärarskap när man försöker ta reda på, fungerade det som jag gjorde med de förändringar? Och det andra handlar då om värderingen av kvaliteten på kursen eller undervisningen. Ja, det kan ju i och för sig bli ett spänningsfält ibland. Men jag tror att det enklaste är att tänka att det är ett antal intressen och intressenter som samsas här och behöver samsas. Så att man kan inte bara göra det ena eller andra. Det som vi också har som är specifikt för Stockholms universitet är ju att vi har krav på att studenterna ska vara med både vid, inte alla studenter, men studenternas representanter i någon mening ska vara med både i designfasen och i analysfasen. Och det beror ju helt enkelt på att studenter kan ha delvis andra behov än vad vi har. De kan vilja att vissa typer av frågor lyfts medan vi själva kanske i första hand ofta tänker hur ska vi utveckla den här kursen på bästa sätt. Det är ju så att säga bakgrunden till att det skrevs in då i universitetets policy för studentinflytande. Ja, just det. Så det finns ju några aspekter kring det här med kursvärdering som kan upplevas lite problematiskt. Jag tänkte vi skulle fortsätta lyssna här på Moa och Sven. Å ena sidan så är det ju liksom tråkigt för att det blir inte samma svarsfrekvens när det är på webben. Däremot så är det ju bra för att om det är bara studenterna som till exempel har skrivit en tenta och det är anslutning till det, då vill man ju veta vad studenterna som inte skriver tentan, varför de inte gör det. Och det har de ju då möjlighet till att göra om det är på webben. Så att jag tycker ändå, alltså i min värld då skulle det finnas kursvärderingar på alla olika sätt. Och att man liksom vägde in alla olika, för att jag tror att man fångar upp olika typer av studenter med olika typer av kursvärderingar. Så. Om man upptäcker ett problem
Till exempel att man ser att det är flera kategorier av studenter som tycker någonting är dåligt. Men man kan inte finna ut vilken grupp det är. Det går liksom inte att komma med följdfrågor på en sån enkät. Det kan vara problematiskt. Därför kan det vara bra att komplettera en enkät med att ha också en öppen frågestund med studenterna där de kan ventilera, säga vad de tycker. Men det bygger också på att man har en sån förtroende. Och det kan också vara ett problem med att studenter upplever det som att de kanske inte vågar säga precis vad de tycker om kursen för att de är rädda att det ska påverka deras betyg, vilket ju absolut inte får göra. Ja, Moa här, hon pratar ju om det här med webbkursvärderingar. Vad tänker du om det? Ja, jag har ju mina personliga övertygelser och för mig är svarsfrekvensen är den främsta kvalitetsmåttet här på att man har en fungerande verksamhet. Just med tanke på att uppgiften är att göra en totalundersökning eller i alla fall försöka då. Så jag tycker att all svarsfrekvens under 70% så är man illa ute. Risken är att man gör förändringar som är inte motiverade helt enkelt och att man missar vissa typer av studentgrupper och så vidare. Så att svarsfrekvensen är nästan prio 1 så länge man värderar kurs och det är på riktigt. Och där är ju webbaserade enkäter ett problem. Om man inte gör någonting annat än bara slår över från papper till webb, då är det ovanligt att man inte får en kraftig dipp i svarsfrekvensen. Sen anser jag då att webbaserade enkäter införs ofta av besparingsskäl. Man vill slimma så att säga, processen. Och om man då inför en webbaserad enkät, får ett stort dipp i svarsfrekvensen och sen bara kör på. Det kan ju ofta vara då ett tecken på att processen är då byråkratiskt motiverad. Så att säga. Man hade inte det här syftet med att ta reda på någonting helt enkelt. Så det är ett problem. Men det finns ju då en massa goda exempel på när folk lyckas få till svarsfrekvenser även när man går över till ett webbaserat. Hur då? Ja, det enklaste är om man har någon slags webbaserad del i undervisningen förstås. En annan variant är ju nu när vi har det här verktyget Server Report. Då kan du mixa både papper och webb. Och du kan scanna in pappersenkäter. Då får du ju inte fritexten digitaliserad. Det kan ju vara en typ av problematik. Men du kan ju också jobba webbaserat på plats. Det är väldigt få studenter som inte sitter med en smartphone idag. Så du kan på samma sätt som du kanske gjorde förr i samband med sista föreläsningen eller vad det kan vara, så kan du idag sitta och göra det webbaserat i klassrummet. Det är en vanlig metod. Det som Moa sa här om att fånga upp olika grupper, det är ju förstås sant. Att vi vill ofta få veta varför de som hoppar av till exempel, varför de hoppar av. Och de kan man ju nu nå då via webben. Men samtidigt riskerar man då att förlora greppet om vilken population man undersöker. Det finns extremfall när det har funnits upp till 70 registrerade studenter på en kurs där det bara var 7 som började och avslutade kursen. Om man då går ut med en enkät till de här 70 och inte vet vem som svarar, då, eller de som slutar efter en vecka. Så att säga. Så det är för- och nackdelar med att fånga upp dels alla, om man då inte får mer frågor om vem de är. Har du gått kursen eller har du gått mer än en vecka? Och det blir svårt att göra bortfallsanalyser och annat. Mm. Så att med andra ord så talar ju det för det som Moa var inne på tidigare också, det här med att ha flera olika format. Att man kanske har någon slags formativ dialog, alltså där man får återkoppling av studenterna under kursens gång. Hur fungerar det? Man kan göra det med hjälp av små lappar i slutet av en föreläsning eller ett seminarium, eller man kan på andra sätt kanske fråga en grupp av studenter. Hur funkar det här? Jag undrar lite grann och sådär. Och sen så finns det då den här kanske
anonyma återkopplingen som man vill att studenterna ska kunna ge i slutet, och en helhetsbedömning av hur fungerade nu helheten, kursen som helhet. Den sista saken som jag ville ta upp var det här som Sven var inne på med förtroendet i relation till studenterna. Att det finns ju också en relationell aspekt här mellan lärare och studenter, och man kan ju också som lärare ibland känna sig kanske lite nedtryckt om man får så att säga dålig återkoppling av studenterna. Hur ska man hantera det? Ja, första kan man konstatera att när man tittar på i alla fall en del större metastudier om hur kursvärderingsresultat, eller student feedback då, som det blir på engelska, som är mera betygsätt läraren generellt. Så allt sammantaget så tenderar då kursvärderingsresultaten att korrelera med studieresultaten. Så att, inte i det enskilda fallet, men i stort så finns det ett sådant samband. Och då följer det av det också, om man kikar närmare på den typen av siffror, att det gäller inom populationer, det vill säga alltså en student går till exempel ett program eller läser vid en institution. Det är inom en sån gruppering som det finns ett samband. Men man kan inte jämföra mellan institutioner och mellan lärosäten lika enkelt. Det innebär ju att i praktiken att vi alla tenderar att svara på kvantitativa enkäter, och även kvalitativa förstås, med en jämförelse som utgångspunkt. Och går du en kurs, går du ett program, då jämför du med den miljö där du befinner dig i. Och om det betyder helt enkelt att om några får väldigt positiva kursvärderingar, så kommer det alltid finnas motsatsen. Och det är inte alltid en normalfördelning. Tenderar att ligga 3,5 kanske toppen skulle vara, snarare än 3,0 på en 5-gradig skala i snitt då. Men så att inte för varje 5 så finns det en 1. Men lite åt det hållet då. Och det måste man ju då, det ligger mycket på det pedagogiska ledarskapet, anser jag, att man måste förstå det. Att nu om vi värderar kurser så kommer vi att få bättre och sämre omdömen. Och då måste man ha system för det. Om den enskilda individen är den enda som måste hantera det, då tenderar ju en enskild, kanske till och med personangrepp, att dominera. Så att en tråkig kommentar överskuggar 19 positiva. Men det tycker jag det är ganska mycket en ledningsfråga. Så med andra ord så handlar kursvärdering också om hur man hanterar det som grupp och på institutionsnivå eller i ett kollegium. Och det handlar om hur man kan göra det till något konstruktivt och en del i en utvecklingsprocess. Ja, och ibland så har man lite större problem med personangrepp, säger vi till exempel då. Och då beror ju det i regel på, om vi pratar på en institutionsnivå. Så på vissa institutioner, bland annat på SU då, så har man ganska stora problem med det. Hur ska vi göra med alla de här icke-konstruktiva kommentarerna? Mycket mer än vad man har på andra institutioner. Då, en möjlighet är ju att det är en klimatfråga. Att det är någonting där som man kan behöva jobba med. Det är ett motsatsförhållande nästan mellan ett lärarkollektiv och ett studentkollektiv kanske. En annan möjlighet är att man känner att man inte har möjlighet att framföra synpunkter. Så att lärare som tenderar att lyssna in lite hur en delkurs går, ska jag säga, generellt får mer sällan den typen av problem. Men det grundläggande konceptet är att det är kurserna som ska värderas. Och många så att säga tigger nästan om personomdömen. Tyvärr finns det ganska många institutioner som utan att så särskilt reflekterat listar lärarnas namn och så ska studenterna sätta 1-5. Då kommer alltid en av dem ha fått lägst omdöme. Och sen ska man sitta på ett lärarmöte och diskutera resultaten. Det är ju ett ganska allvarligt integritetsproblem. Och det ligger också i SUs regelverk då att både studentens och undervisande personals integritet ska värnas. Så att vad gäller studenten så är det att möjlighet till en anonym värdering,
och för lärare då att vi som arbetsplats ska minimera den här typen av bekymmer. Också en ledningsfråga förstås. Ja, jag tänkte runda av här. Så att för att avsluta, så det man kan ta med sig när det gäller kursvärderingar, det är ju dels det här att fokusera på att det handlar om kursen och inte individen. Dels att det är viktigt att kommunicera de åtgärder som man gör som resultat av kursvärderingen. Och sen slutligen att använda kursvärderingen både formativt och utvärderande under kursen, men också då i slutet av kursen för att få en helhetsbedömning. Tack så mycket för att du kom. Tack.